Yolu kapattın mı? Geri al da girelim oradan diyorum sana ya. Bir saat sürtendi seni bekliyorum. Den är en av världens travligaste och största byar. Någon säger 13 miljoner, andra säger 15 och någon säger också 17 miljoner invånare. Men något av det första du lägger märke till när du kommer till Istanbul, det är inte folka, det är katterna. För du finner dem överallt i byn vid Bosporos. Små och stora katter i alla regnbågens färger. Tyrkarna är glada i och tar gott vare på storbypusene sina. Sometimes they're a little bit more friendly, sometimes they just run away. Depends on their mood really. Maria. In Istanbul probably you would see around a million cats. There's a lot of cats. Yes, they're trying to compete with people. Istanbul är rik på storslagen historia. Men uansett turism och livlig handel, ofta finner du en katt som glatt ignorerar det hela. Istanbuls katter har blivit en attraktion i sig själv och en vär kaféeier har för längst upptagat att en vänlig sinna pus eller tre i soffan är bra för business. Det trekker kunder. And Turkish people like it. Name is psychopath. Psychopath? Yes. Psychopath. English means psychopath, Turkish psychopath. Why do you call it a psychopath? Because he was so funny and so crazy. I put him name like this. This one is communist. Communist? Why it's communist? You see the face. I will show you, you will laugh. Like a Lenin Stalin, you know, he has a beard. Det är kanske ingen tillfällighet att kattene nyter stora privilegier i Tyrkia. Huskattens stamföräldrar bodde i Asien för 7 miljoner år sedan och det halvtamma rovdyret kan gott tänkas och ha nått Europa nettop via Istanbul, här öst och väst mötes. Och här är det gutta fore med. Detta är förstklassig tyrkisk kattemat, kylling och vite. Vet ni, nu ska vi se om gutta någon vill ha här. Så, kan du pissa? Kan du? Kan du pissa? Jag kan. Så, hej. Vi smakar på. Vi ska inte lika katter en gång. Där ja. Istanbul, kattenes by. Gjør det ikke.